Fela mig. Förlåt. Han sitter och gör miner här. Det är en sak mellan oss två. Det angår inte dig. Fläskberg. Lägg av! Bajshoppa. Lägg av! Bajshoppa. Ah! Lägg av! Vad fan pysslar du med? Han frågar mig vad jag pysslar med. Han sitter och gör miner åt mig. Det är ett grisigt gjort. Hur gammal är du egentligen? Hur gammal är du själv? Här kommer du med någon jävla David Niven-mustasch och frågar hur gammal jag är. Det viktiga är väl vad han har gjort? Jag sitter för fan helt fridfullt och han sitter och gör miner åt mig. Han tror att han har en jävla carte blanche för han är 4 år och inte kan tala det. Han sitter där i någon jävla blöjor och skiter ut sitt paket cornflakes och bara garvar. Bajshoppa. Lägg av! Bajshoppa. En gång till jag lägger en jävla chorizo på fontanellen på dig! Bajshoppa. Lägg av, sa jag! Gubbstrutt. Du argumenterade för din sak och sen gick du därifrån. Jättebra. Jättebra, Örjan.